Familjen Bühler har något i källaren som andra inte har. Så den finns bakom här. Där har vi fjärrvärmeanläggningen. De är testpiloter för styrverktyget Green IT Homes, där man kan se och påverka sin användning av värme, varmvatten och el i hemmet och därmed se sin miljöpåverkan. Jag tror att energibolagen tjänar inte, särskilt inte på längre sikt, att liksom sälja så mycket el som möjligt till varje pris som helst, utan det handlar om en annan sak, att vi har ett gemensamt intresse och gemensamt ansvar för både energi och miljö. Så det är bra att vi har ett sådant samarbete som både kund och leverantör. I det dagliga, man kan ju till exempel se historiken, hur mycket energi går det till en dusch eller exakt hur mycket driver spisen när man håller på att laga maten eller sånt där. Kanske man kan spara när det har vatt på köpet med. Testplattformen är också en app i mobilen och den innebär ett kliv in i framtiden för energibolagen. Plötsligt öppnar man för digital kommunikation med kunderna som innebär långt mer än att bara skicka ut en faktura varje månad. Och det är viktigt när energieffektiviseringen kräver att bolagen säljer allt färre kilowattimmar framöver. En aktiv och nöjd kund är ju en mera trogen kund. I många områden så tror jag att kunderna är mer aktiva och ställer högre krav på den produkt som de får. Och då är ju det här är ett naturligt steg för oss egentligen att kunna ha en bättre tjänst där man kan se sin förbrukning momentant. Och man känner trygghet som kund när man vet var pengarna går till i slutändan. Får man fakturan, då är det redan för sent att påverka. Då får man försöka påverka framåt och det är svårare, tror jag, att ta till sig. Man ser våra vanor här då, så att vi var ju bortresta i helgen. Vi kom hem här på kvällskvisten och det blev mycket dusch och tvätt här. Sen gick vi och la oss och sen så i morse så ser man att vi drog igång igen med energianvändningen då. Hur säker är du på att ni kommer att använda någon sån här digitalt verktyg i framtiden? Ja, det är jag ganska övertygad om faktiskt. Att fjärrvärme i sig är ju en väldigt bra produkt som vi är väldigt stolta över. Men vi vill ju även utveckla den. Det finns ju mycket, mycket man kan göra med den också. Vi skulle kunna fjärrsöka fel också. Så att en cirkulationspump går sönder in i huset och då kan vi kontakta kunden själv och säga att vi tror att du har någonting som är problem här. Och kunna skicka ut en tekniker som åtgärdar det. Så att och det sparar väldigt mycket resurser från våran del också. Och framöver så skulle man kunna tänka sig att man kan styra fjärrvärmenätet också efter förbrukning beroende på last i nätet och så vidare. Ett tecken på att också kunderna vill ha en relation med energibolagen är det stora intresset för att bli testpilot. Hela 700 kunder ville vara med och av dem valdes 30 ut. Jag tycker det är jättebra att man gör på det sättet, att man kollar med konsumenterna, att man kollar med de som eventuellt ska köpa en tjänst längre fram. Av flera skäl, det är så att de får en bra feedback tillbaka på vad som verkligen funkar och inte, och om det finns en marknad för det, om det finns en möjlighet att förändra kanske sådana som jag eller andra till ett annorlunda beteende.